Nej, men 7 av 10 brott i de här miljöerna klaras ju aldrig upp. Så vi kanske kan börja med att inte ge straffrihet till 7 av 10 brottslingar. Nej, men det märks ju här att det här är helt verklighetsfrånvänt. Jag är ju uppvuxen i många av de här områdena vi pratar om. De har ju inte satt sin fot i dem. De berättar bara olika berättelser som de har hört i tidningarna. Människor jobbar stenhårt. De har 2 olika jobb för att försörja sina barn som de aldrig träffar. Det finns inga bostäder. Skolorna läggs ner. Alltså, skapar man ett amerikanskt samhälle med enorma klyftor och misär, då skapar man en amerikansk brottsstatistik. Jimmy Åkesson, finns det sociala förklaringar?